våran vänstra sida som blir domarens höger sida där med ett korallbälte. Birch också bytt gi. Nej, Birch har på sig samma gi tror jag. Ja, det tror jag. Mycket fin nitagning utav Birch. Som sagt, han känner sin aggressiva stil. Han slutar inte. Jag har även mött Marco en gång och ja, han slutar inte kan jag säga. Och hur gick det? Jag vann på triangeln. Men det var tufft tills jag fick triangeln måste jag säga. Kristoffer är en lassogard här. Det känns som om Kristoffer vill svepa Marco åt vänster sida väldigt tydligt där. Men det är inga problem för Marco där. Marco vandrar till sidan igen. Men Kristoffer är liksom i greppet. Han håller oj. Mycket fina armbar av Marco. Imponerande. Marco. Birch. Vidare delar bästa kategorin. Öppnar vi klassen. Ja, väldigt fint. Verkligen.